zum Fahren. Ja. Oh, der Rost, ja. Lässt ja Brett um. Man ska aldrig vara ute på vatten när det åskar. Det är mycket farligt. Ja, där jag står är det mycket farligt när det åskar. Ja, det är det faktiskt. Det åskar inte just nu, men det börjar snart igen. Det åskar och åskar tar mycket nu. Men det regnar som fan. Ja, inte just nu, men det regnar nu, men det kommer regna mer sen, ja. Och det kommer åska mycket mer sen, ja. Om ni ser här. Man ska aldrig vara ute när det åskar, då är det mycket farligt, ja. Där jag står är det mycket farligt. Jajamän, jag lever ändå, jag kommer inte dö. Ni får ha det bra. Hej då. Var aldrig ute när det åskar. Bra tips. Man ska aldrig vara under ett träd eller stå vid ett träd eller vara på åker eller man ska aldrig gå bort när det åskar. Då är det mycket farligt. Ha det bra. Hej då.